det är ju en bra träningsform. Det är väldigt kul. Man får rytm i kroppen och man får kompisar. Det låter ju jättebra. Men varför ska man just dansa på studiefrämjandet då? Det är för att vi har ett väldigt unikt koncept. Och det är för att på de flesta dansskolor så har man mellan 15 till 20 elever i varje grupp. Vi har mellan 5 till 6 i varje grupp. Så vi ser varje elev. Det går liksom att synas. Så vi kan utveckla varje elev i ett snabbare tempo. Och de blir mycket tajta i grupperna. Så de blir väldigt bra kompisar både på lektionerna och många behöver umgås efter lektionerna också. Så man utvecklas som en sån person på en bra dansare. Någonting. Danskursen, vad är det för någonting? Åh, det är något väldigt bra. Det är Sveriges största dansturné som anordnas av Studiefrämjandet. Och där kan man anmäla sig vilken ålder som helst, vilket ursprung, vilket kön, oavsett. Och där utvecklas man i sin dans på scen. Man åker runt på en turné i olika städer och får feedback från kungliga människor.